Du har växthus och ska resa bort. Vad gör du? Börja med att vattna igenom ordentligt och så mycket du bara vågar. Sen tar du ogräs, rens, gräsklipp. Gör egentligen allt gärna grönt du kommer över och lägger i ett tjockt lager under och runt plantorna. Minst en decimeter tjockt. Och det är precis på samma sätt även om det är krukor du odlar i. Nu kommer avdunstningen av vatten från jorden att minimera drastiskt. Och som bonus så kommer också dina växters rötter att söka sig djupare ner efter vatten och bli mindre känsliga framgent. Dessutom kommer allt det här gröna avge näring när det bryts ner till dina växter. Och PS, självklart öppnar också upp växthusets dörrar och fönster så mycket du kan. Lycka till och klicka jättegärna i gilla!